Hej, det här är Erik Hassle. Ni kollar på hultsfred.tv. Hultsfred än så länge. Underbart. Helt jävla underbart. Men jag glider bara runt i atmosfären, för jag har inte hunnit sett något här. Men det känns bra. Alltså. Ja, men nu hör din röst var lite dålig, va? Så du fick sluta lite tidigare. Min röst var inte med alls igår faktiskt. Jag hade ingen röst. Jag tog lite mycket hostmedicin, så jag kunde inte andas innan vi skulle lira. Men så de sa att det var så jäkla mycket folk, så då tänkte jag att de kunde hjälpa mig att sjunga det jag inte pallade. Och det kändes jävligt värt att man körde i alla fall ändå. Jag är skitglad. Det var nog kö på typ 50 meter minst. Men ja, det är många som ser dig som en förebild här faktiskt. Och hur känns det? Är det? Ja, det är jättemånga tjejer. Alla står liksom bara, åh, herregud. Det är väl lite svårt att fatta, kanske. Det är skithäftigt. Men det är så jävla nytt att det har börjat komma så här mycket folk på våra spelningar. Det har jag hållit på i 3 veckor kanske. Så det är ju, man fattar ju ingenting. Helt sjukt. Hur många hade ni i publiken från början då? Nej, men mer vanligt liksom, men så som det ska vara. Det här är ju helt jävla galet. Det är ju helt fullt. Och det är så här, jag har inte släppt någon skiva än. Nej, när släpper du skivan? 19 augusti i Sverige. Det ser jag fram emot. Nej, men det är ganska många tjejer som lyssnar på dig. Varför tror du det är så? För att tjejer lyssnar mycket mer på musik än vad killar gör, tror jag. Eller kanske de tycker du är jättehet. Kanske, det också. Men jag har faktiskt tänkt på det, jag tror det blir ju brudar som lyssnar på musik helt enkelt. Förutom på White Lies, det är killmusik ju. Då är det jävligt mycket snubbar faktiskt. Men du tycker publiken ger dig ett bra stöd där? Igår var de helt jävla fantastiska faktiskt. Jag fan var överlycklig, fast jag hade kört värsta rockspelningen och inte hade någon röst, så var det så här. Det var fan magiskt, de där 4 låtarna. Helt jävla, de var underbara. Jag älskar den publik. Jag har alltid dragit, tyckt att jag känt så jävla lökigt och jag älskar er. Men igår satt den fan på sin plats. Ja, men jag står faktiskt där. Nej, men tycker du att du har förändrats under turnén? Det är nu i sommar. Ja. Nej, jag vet inte. Men ja, förut man lär sig hela tiden någonting nytt, så man tar ju på sig kunskaper och erfarenheter. Har du någon favoritlåt av dina egna? Jag gillar en låt som heter Love Me To Pieces, som vi precis har släppt som en, inte som en singel, men vi har släppt den för försäljning på iTunes, som jag tycker folk ska köpa och lyssna på. Jaja. Har du någon från någon annan artist som är din förebild? Jag blev ju helt jävla knäckt att jag missat Åström imorgon nu. Det är en av mina stora favoriter. Jag vet inte, jag gillar i princip allt han har gjort faktiskt.